Ja, Anders, har du landat efter helgen? Ja, det måste man göra. Men det tar ju måndag, tisdag i alla fall. Nu är det nya tävlingar ikväll. Men det var en fantastisk helg. Det var så mycket som var bra med den. Så att det, ja, man var väldigt nöjd när man åkte hem på söndag kväll hästen gjorde väldigt bra ifrån sig. Ja herregud, det var ju inte klokt vilken uppvisning det var och Konrads Rödluva var både vackrast och bäst. En fantastisk häst. Man ser när hon rör sig. Hon gör det så elegant och hon är verkligen underbar att titta på. Och sen Inti Bucco med Timon Urmos fortsatta succé i de stora loppen. Jonny Takter körde prickfritt och inte var bäst över upploppet. Så det var två stora segrare. Måste också nämna restaurangerna som hade en kanonsöndag. Ja, det Lördag och söndag. ja, de hade ju fullt överallt på lördagen och sen hade vi ju de deltagare kring hästarna uppe i Valla krog också på söndagen och de var jättenöjda när jag var där och delade ut minnespriser till dem också. Så att det, det var bra drag överlag här på Solvalla i helgen som var. Tävlingar ikväll, men på tisdag, då har vi en speciell tävlingskväll? Ja, jag har ju laddat upp här nu under onsdag förmiddagen och kollat in startlistorna också. Det är en otroligt fin tävlingsdag. Vi har ju då eh, Consolation i både Oaks och Kriteriet och jättefina hästar som ska mötas där. Sen har vi Solvalla-serien eh, i hingstavdelningen. Där ska Perfect Spirit möta Saxe Omer och Snowstorm Hanover och Seven and Seven också kommer hit så det blir ett jätteroligt drop att titta på. Och sen har vi två stycken derbystovinnare Run Chica Run och i Frodehamres Kalina, som ska mötas. Dessutom Briders Crown för tvååringarna, med 175 000 i första, så det är en kanondag. Och det här kryddas ju sen då med Oktoberfest. Vi ska ha Ompa Ompa i kongressen, med alla dess läckerheter. Och dessutom så gästar Thomas Brolin oss i expertpanelen också då på tisdag. Så att det finns all anledning att bege sig hit till Solvalla, om man går in på solvalla.se och bokar sina biljetter, och då får man allting klart där. Hjärtligt välkomna ikväll och som sagt var, boka biljetter till tisdagen så får du vara med om en riktigt extra kväll här på Solvalla.